torget! Lämna torget! Lämna torget! Lämna torget! Stefan Ryd försöker in fordon på torget också där. Nu är det fullt, nu är det ett upplopp. Lämna torget! Lämna torget! Lämna torget nu! Lämna torget! Gå bort då nu! Lämna torget! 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 Ta hand om honom. Ta hand om ni han. Lämna torget! Lämna torget! Lämna torget! Lämna torget! Lämna torget! Jag har försökt få in fordon på torget också där. Nu är det fullt. Nu är det ett upplopp. Nu är det fullt slagt.